E, Uppgift 15. I en prognos uppskattas att en stads invånarantal ändras enligt funktionen. Som ni ser här, f av x är lika med 23 200 plus 280x. multiplicerar med x. E, x är antal år efter 2010 och 2011. E, 301011, okej. Okay. F av X är invånarantal. Okay. Det betyder att nu kommer Har här den staden 23 200 invånare och den skulle öka 280 varje år då. Skulle vi räkna F 5. Det betyder att X är 5 tar vi 3300, 200, adderar med 2000, multiplicerar med 5 Och då tar vi eh, 2000, multiplicerar med 5 så får vi 1400. 400. Så är vi 3300, 200, adderar med 10 400. Tar vi 006 600 invånare har de. Ska vi titta på B. Eh, när förväntas staden ha fler än 25 000 invånare? Så har vi eh, 23 200 är där med 280 000 x större än 25 000 Det är den som de vill veta. Om vi subtraherar båda led med 23 200 23 200 det här blir noll, så har vi 280 x är större än 23.200, 200, 25 000. Förlåt. 25 000. Så det här har vi med 23 200. 1 800. Så dividerar vi med 280. Dividerar med 280. 1 800 fick jag. Dividerar med 280. Så fick jag större än 6,4 år. Och det är nästan ju äh, i mitten av året 6,5 är det i mitten av året. Så om det är 2010 så det ska vara mitten av... Äh, det ska vara 2017, mitten. Mitten där. Cirka mitten, ser jag. 2017, därför det tar 6,4